skulle vilja ha en kommentar. Juholt sa ju i sitt tal, han pratar om ett socialt Europa. Hur kan vi forma det? Ja, det är ju inte bara i Sverige som det finns väldigt stor arbetslöshet till exempel, utan det finns en stor grupp arbetslösa i Europa, en stor grupp fattiga barn, precis som i Sverige. Och det handlar helt enkelt om att se till att vi vågar investera i viktiga saker som skapar jobb, men också framtidstro i inte bara Sverige utan i resten av Europa också. Och att vi står upp för att de som jobbar ska ha schyssta arbetsvillkor. För det ser vi också idag på Europanivå, att man börjar tävla med varandra med sämre och sämre villkor. Vad gör du i Bryssel för någonting? Jag sitter ju med och tar beslut om både miljöfrågor och arbetsmarknadsfrågor. Men det är ganska tufft för socialdemokrater också i Europa. Och vi är i tydlig minoritet jämfört med höga krafterna där. Hur kan vi bli bättre på att höras? Det är som Håkan Juholt sa i sitt tal, att långsiktigt bygga en starkare socialdemokrati i Europa. Både bara förbättra vårt budskap, att vara tydliga med vad vi vill åstadkomma, och att vi ser till att tillsammans bli fler helt enkelt som delar de här värderingarna. Vilken känsla fick du idag, eller vad vill du bära med dig efter den här kongressen, kan jag ha som avslutande fråga här? Positiv energi, det tycker jag var genomgående i Håkans tal, även såklart han pratade om allvarliga saker som barnfattigdom. Men här finns en enorm vilja att göra någonting åt det, och det tycker jag var uppenbart att Håkan brinner för att ta bort de här orättvisorna. Den energin tror jag. Tack så mycket. Att det står skrivet att vi ska ha vår frihet, önskar många att det var någon annanstans. Att tänka på sig själv är väldigt vanligt idag. Även om du själv är stark, så snälla glöm inte av att någon behöver ditt hjärta berätta att alla har ett värde som inte förrättar vårt sätt.